Hej! Här är ordningsguiden tillbaka igen. Denna vecka ska jag visa er och ge er tips på hur man gör när man vill vara lite fin när man går på fest. Det är så att man vill ta på sig lite juveler, ett lite trevligt lite armband. Då är det så här att det är väldigt svårt att ta på sig ett armband själv. Man behöver ofta hjälp med att hålla. För det är ju så himla... Ja, först är det lite pilligt det här, men det måste man ändå klara av på det här tipset också. Sen ska man liksom... Ja, ni ser här, den åker ju bara iväg och på det hållet där, det går ju ändå sämre. Hur gör man? Ja, det ska ni få veta idag. Så häng med. Så här gör man. 1. Man tar på sig sina glasögon. Så ser man ju mycket bättre. 2. Man tar fram en riktigt stark lampa som man använder. 3. Man tar fram ett förstoringsglas, så går det ju inte att misslyckas med det här. Nej, det är såklart man inte gör det här. Då hade det ju inte varit ett bra ordningsguidestips. Bort, bort, bort. Inga sådana att det här behövs. Istället så tar man sitt armband. Och man tar lite tejp. Och så drar man av en liten bit tejp. Så. Så tar man sitt armband. Hänger det på armen, så här, och helt sonika tejpa fast det på armen. Så där, när vill strax. Tejpar man fast det, och vad händer då? Jo, armbandet sitter ju still, rackan. Det är bara att, skulle jag visa hur lätt det här var, knäppa på. Glöm inte att ta bort tejpen innan ni går på festen. Så, klart! Vi är färdiga för fest! Det här var ett jättebra tips tycker jag. Och det har jag fått av Marie Johannesson. Så jag tackar henne så väldigt mycket. Hon har skickat in det här till mig. Ha nu så kul på era festligheter i sommar. Och det var allt för denna gången. Ses snart igen. Hej!